I'm gonna perform another elevator update of the two old Kuhn elevators that is replaced by S&W. Göran ska ha fått en ritning på den här studien. Ja, men det var en sån. Inom minst det gjorda. Tjena. Tjena. Ska du stå på hiss igen? Ja. Kolla hur det går. På allt. Den där är klar på veckan. Omtappen. Vad typ är det? Ska vi byta båda? Eller? Ja, den här kommer efter sommaren. Så. För den här, den blir klar om ett par veckor. Och sen håller de ju på med en timme till perrongen. Den sista där. Och sen är det väl sommaren. Och då kommer de gå parallellt under sommaren? De här tror jag. Den gamla och den nya kommer gå parallellt. För att, ja, vi ska som nästa. Det är sommaruppehåll. Det är sån här samma golv eller samma korg eller är det helt ny hiss hela allting? Allt är nytt. Ja, det är en helt ny hiss. Det är rostfritt allting och så. Ja, så inte allt det där. Ja, det är rena.